Hejsan allihopa, vi är Gretchen här igen. Idag tänker jag förära er med en sång. Jag vet att många skriver till mig och tycker att mina sångklipp är fantastiska. Men det är för att jag är en professionell sångerska. Och det märks ju ganska tydligt att jag kan både teknik och text många gånger. Så dagens visa blir en ganska enkel visa utav Céline Dion. Every night in my world I see you, I feel you. That is how I know you go I am. Near, far, wherever you are, I believe that my heart will go on. Near, far, wherever you are, I believe in my heart, and my heart must go Gretchen med My Heart Will Go On utav Céline Dion, som är en ganska känd filmlåt från en film som jag skulle varit med. Ja, glöm inte, sharing is caring.